6258 eller 6284 är effektivat hos en lågenergilampa kan beräknas med formeln. Kan vi skriva det formeln? P är lika med K. Och det består med U upp till K. Där U är spänning i volt. Bestäm K. Ser ni att den ser ut så här? I är lika med C. Och det består med A upp till, nej, X upp till 2. Så det här är en potensfunktion. Så har vi A där nu då. Fråga, bestäm K om vi vet att vid spänningen 220 volt är effekten 11 watt. Så effekten är 11 är lika med K multiplicerar med 220 och upphöjt till 2. Dividerar vi båda led med 220 och upphöjt till 2. 220 och upphöjt till 2. Så K är ungefär 11 dividerat med 220 och upphöjt till 2. Blir det 0,000227 eller 23. Är lika med K. Den konstant. Ska vi titta på B. Bestäm effekten om spänningen halveras till 110 volt. Okej, så har vi spänningen. Nej, effekten ska vi titta. Så P är lika med K mot U upphöjt till 2. Så har vi P är lika med K. Vi skulle skriva så här. 11 dividerat med 220 upphöjt till 2. Därför jag vill inte avrunda än så länge just nu. Multiplicerar med halvera 110 upphöjt till 2. Så kan vi räkna. Så har vi där 11 dividerat med 220 upphöjt till 2. Så multiplicera med 110. Nej, inte 111. 110 upphöjt till 2. Så får vi 2,75. Effekten blir 2,75. Så här är det 2,75. Vad blir det? Watt. Så om spänningen är 110, blir det 2,75 watt bara. Finns det C? Vid vilken spänning är effekten 5,0 watt? Så vi har 5,0 är lika med K, det vet vi redan. 11, dividerar med 220, upphöjt till 2. Multiplicerar med U upp till 2. Så om vi multiplicerar båda led med 220 upp till 2. 220 upp till 2. Så har vi 220 upp till 2 multiplicerar med 5. Men i 1 så har vi 11. Multiplicerar med U upp till 2. Dividerar vi båda led med 11. 11. Så får vi U upp till 2 är lika med 220 upp till 2 multiplicerar med 5 dividerat med 11. Tar vi roten ur till båda. Så har vi U är. Vi tar fram min räknare igen. Så har vi 220 upp till 2. Där. Multiplicerar med 5. Och sen dividerar vi med 11. Och sen glömde jag sätta in roten ur.
Shift. Aha. Shift. Så. Så jag måste ha grupp till hela, inte bara den 220. Så. Det ska vara 148, cirka 148 volt. Så vi går tillbaka. Det ska vara UR cirka 148 volt.